13.60 e, e, En linje går igenom punkterna negativ 2 och 2 och 4 och 0. Det är exakt samma A och B. Räkna K, räkna M och sen får ni linjen ekvation. Och ni ska upprepa samma sak i C. Så vi börjar med att räkna K och sen räkna M och sen upprepar vi på C. Men vi har två punkter så vi kan räkna K. Okej, okay? så jag räknar A vi ska lutningen som är, Jag börjar med negativt 2 Jag börjar med den. Så Minus 0 dividerat med negativ 2 minus 4 så har vi 2 eh, negativ 6 och då dividerar man med 2. Förenkla betyder det vi ska inte använda miniräknare. Så det är lika bra att vi har negativ 1 tredjedel. Och sen m... Nej. Eh, jag ska sätta bort m. Jag ska ta en annan penna. Så har vi den här punkten. Det enklaste. Så har jag y som är noll, eller lika med negativ en tredjedel som är k multiplicerar med 4 plus m så har jag negativ fjärdedelar. Den här negativ 1 gånger 4 negativ 4 tredjedelar menar jag plus m Det är lika med 0 Flyttar man på andra hållet eller motsatsen som vi brukar göra positiv 4 tredjedelar positiv 4 tredjedelar så får vi eh, m Det är lika med negativ är positiv fyra tredjedelar. Så för B, linjens ekvation, vi ska ta en annan pinne där. B, så har vi y är lika med negativ en tredjedel x är plus fyra tredjedelar. Har man samma nämnaren så det är det lika bra att skriva så här. Negativ x plus fyra det där är 3. Andra skriver på det här sättet. Det här är i. I är 4 minus x. Det på 3. Skriver på det här sättet, det är okej. Skriver nu på det här sättet, det är okej. Okay. Skriver nu på det här sättet, det är okej. Okay okay. eh, Kvaliteten kanske. Ja, lite eh, varierar där. Kvaliteten. Men för att inse att skriva på det här sättet är det okej för lärare. C Jag skulle göra exakt samma som A och B men med dessa punkterna. Okej. Okay. Utan min räknare fortfarande så so skriver jag C Oj oh. C Så so, K är lika med den här nu då, börjar vi där. Negativ 1 minus 7. Dividerat med negativ 2. Oj, förlåt, det var minus 5 där. Vi ska bara se där. Det var inte 7. Det var minus 5. Minus 5. Och sen, där är minus 7. Då har vi negativ 6. Dividerat på negativ nio så har vi dividerat med tre. Dividerat med tre och då. två positiva så blir det posit äh, två negativa, Då blir positivt. Två tredjedelar. Och ännu då så har vi kan vi använda den här punkten. Det är inget negativt så använder jag den. Fem är lika med. Kom ihåg att vi har i är lika med kx plus m. Så jag kan använda en av dem med 5. Y K är 2 tredjedelar. Eh, multiplicerar med eh, x är 7 plus m. Och då har vi, jag, jag har vi m. Vad blir det? 14 tredjedelar är lika med 5. Så har vi negativ 14 tredjedelar. Negativ 14 tredjedelar. Det blir det här 0. Så har vi M är lika med. Om jag förlänger den här. Då har jag 15. då. Jag gör så här. 5 minus 14 tredjedelar. Men det finns och synlig där, så om jag förlänger det med 3 med 3 så har jag 15 minus 14 så har jag en tredjedel bara kvar. Lika med M. När man är klar med den så har man det här. E, y är lika med två tredjedelar x plus en tredjedel. Som sagt, om ni har likadana så har ni y är lika med 2x plus 1 dividerat med 3. Alltså lång streck där. Det betyder att båda x och 1 är dividerat med 3. Eller här nämner en 3.